missa utan fortsätter spela sitt eget spel. Och nu går bollen Sveriges väg. Också den här kvartsfinalen. I det här skedet. Och så var Peter sätter extra underskrivet. Jag kan inte läsa det. Nu verkar det som man säger, vi har kommit in i en formsvacka ett tag. Han har missat det en hel del. Har svårt med koncentrationen. Fin fantasi av Peter här i eget servegame dock. Ja, så bra. Det är roligt att Peter får visa vilken grandios bordtennisspelare han är. Han var som högst uppe på fjärde plats i världen innan skadorna började inträffa. Och en som inte har tålt det hårda programmet. Nej. Men nu är han kurant. Och så vi har uppenbarliga koncentrationsproblem. Han är i en svacka. Fantastisk vändning. 6-9 till Peter. 9, 16, det kan ju vända igen. Det gjorde det första, så det gäller för Peter att vara på alerten hela tiden. Och inte släppa in motståndaren i matchen ännu när han har fått lite övertag psykiskt. Jag försöker gå mot Peter, över fåran, ner mot backen, flytta på svensken. Viktigt att Peter rör sig. Både i djupled och i sidled får servitören Kristian Karlsson, coachen, manar på honom att inte sluta röra sig. Det är viktigt. Ja, nu är det safe, tar vi 3. Raka poäng. Första backhanden från Peter blir lite för försiktig och då får Säv lite mer tid. Han måste satsa på att göra poängen i egen styrka även om han har fått en del lite lättare bollar. Ja, det fick en poäng i alla fall i det här sörgrimmet i belgiska. Riktig poäng där. Den backhanden vi efterlyser, han måste trycka till när bollen kommer upp lite grann. Inte satt spela på att Säv ska missa. Peter kan det spelet. Ja, det var han uppe på högt. Och Säv fick här lite vittring. Han vann alltså sin sörge med 4-1. Men det ser fortfarande ljust ut i sättet för Peter Karlsson. Om man bara kan bibehålla koncentrationen och skärpan. Peter sa själv efter matchen i lagfinalen mot Säv att Säv ändrade sina servar. I skiljesätt gjorde de med kanske 1-2 decimeter längre. Och Peter kunde inte läsa det förrän kanske efter matchen. Viktigt att han är med och attackerar när bollen hoppar ut lite längre. Efter matchen är det för sent. Men han har lärt sig det kanske till denna match. Just det, matchen. Han fick ju en nyttig information. Där. Ja, två kantbollar i följd. Vilken Karlsson. Och Anders Johansson, massören till vänster och tickan då som vann SOC 1980. Karlskrona. Ja då. Mycket viktigt läge av matchen. Ja, den var väsentlig den poängen. Och han tog den egen kraft. Han var inte lika ivrig på den som han var när han missade den. Utan vänta, kanske det handlar om en decimeter. Ja, lite i bordet. Så fantastiskt fina på han. Det var ju det som hände när Peter började klättra på världsranken, att de får. Han blev i världsklass. Tidigare var han mest berömd och vann sina poäng på backhandsidan. Ja, nu servar för Säv. Svensk ledning 19-16 i denna den sista kvartsfinalen i Hälsingen i årets upplaga av EM i bordtennis. Två svenskar är alltså klara redan för semifinalen. Örge Persson och Jo Waldner. Där han hade inte hjälp med den, men han vann den efter härlig sisu. Bra spelat av Peter Karlsson.
vars forehandskanon har mullrat ordentligt på sistone. Fin längd han fick på backhand topspinnen bakifrån. Svårt för Säve att komma igenom Peter. Oj, oj, oj! Det är magnetik, tjusigt. Vilka effekter han visade där, Stellan. Ja, Peter är ju kanske en av...